Vi ska snabbt byta ämne nu. Det ska nämligen handla om musik och inte vilken musik som helst. Nej, för 5 år sedan började musikern Sara Turesson besöka kvinnofängelset Hinseberg för att spela musik med fångarna, och tillsammans började de också skapa musik. Mm, och nu har hon släppt plattan Hinseberg, döpt efter fängelset. Hon har gjort det tillsammans med 9 kvinnor hon lärde känna innanför taggtråd och stängsel. Och här är ett exempel, låten Fri. Du sa, sitt ner min vän, din tid är inte här än, men du måste börja planera, klättra uppåt och sen revidera. Jag svarade, mina gånger är otaliga, därav är mina misstag förklarliga. Jag går rakt in i väggar och fortsätter mata på, även där det inte är möjligt att gå. Jag vill vara fri från skuld, gå i fri, leva fri. Jag vill vara fri från skuld, gå i fri, leva fri. Jag vill vara fri från skuld, gå i fri, leva fri. Jag vill vara fri från skuld, gå i fri, leva fri. Du sa, skuld, gå i fri, leva fri. Jag vill...